Välkomna till min kanal, skulle bara ropa. Hoppas allting är bra med er, med er i kanon. Idag är det 1 december och jag tänkte att vi kan börja den här nedräkningen till jul med att göra ett julquiz med frågesport om julen. Får se hur mycket jag kan och hur mycket jag är redo att börja starta nedräkningen till julen. Så innan vi börjar med det, vill att ni ska gilla och prenumerera och kommentera ner för vad ni tycker om julen och vad ni tycker om att fira och vad ni önskar er julklapp. Så får vi se lite, så kör vi igång med den här frågesporten om jul. Okej, varför firar vi jul i Sverige? För att ge bort dyra julklappar? Jajamän, för att fira mörkrets tid, det kan man göra. Till minne av Oden och Frigg, den absolut, den var den första. Till minne av Jesus födelse. Jag hade velat att det skulle vara för att ge bort dyra julklappar, för att alla julklappar ska ju samlas hos mig då. Men jag tycker så här, att vi tar till minne av Jesus födelse. Alldeles rätt. Och från vilket land kommer traditionen med julgran? Det har jag faktiskt ingen aning om. Men jag kan faktiskt tänka mig att det kan vara Tyskland. Och det var det. Okej, och hur mycket julmust dricker vi i Sverige under ett år? Julmust under ett år, får man tänka på julmust, det är ju... vi dricker ju det på julen. Ungefär november kan börja komma in, så säljs det ju fram till kanske typ januari, så det är ju några månader, men det är ganska mycket. Alltså är det sammanlagt 40-60 miljoner, det är bra. Okej. Okej då, men då gör vi så här, vi läser först svaren på det här. Okej, då börjar vi med svaret på vecka 1. Den officiella anledningen är att vi firar jul till minne av Jesus födelse. Innan Sverige kristens fanns en hedisk sed där det hölls gästabud med blod och mjöddrickande. Okej, det med att julgranen kom i Tyskland och traditionen med att ha julgran inomhus kommer från Tyskland. 1741 är första gången som man känner till att det funnits en klädd gran inomhus i Sverige. 1741. Julmust är en folkkänd dryck som togs fram som ett alkoholfritt alternativ till öl under julen. Apotekarnas julmust lanserades 1910 och står ungefär för 70% av all julmust som konsumeras. Varje år dricker vi mellan 40-60 miljoner liter julmust. Ja, det är ganska bra. Det är ganska mycket. Och varför firar vi julet 24 december när många andra länder firar 25? Där har jag alltid frågat mig också. Innan Sverige gick med i EU så följde vi en annan tidräkning där året endast var 1364. Före tidräknades det nya dygnet från solnedgång i Norden. Enligt hedisk tradition är odröst för någon som påminner. Ja. Svenska kyrkan räknade fel första gången på sina skottår. Den här har faktiskt ingen aning om. Jag trodde bara var för att det skulle vara afton. Hednisk tradition är då otur att fira något på en måndag. Månadens 25:e dag. Jag chansar på det. Det här kommer vara fel. Och i det gamla Norden räknas dygnet den här kvällen innan i samband med solnedgången. Detta innebär att vi egentligen också firade julafton 25 december, men den gregorianska kalendern blir alltså 24. Okej. Vad betyder ordet advent? Som det är idag. Ankomst, avfärd, gryning, första söndag i december. Det är väl ankomst? Jag vet inte. Ordet advent är latin för ankomst och är anspelning på Jesu födelse. Adventus domini betyder Herrens ankomst. Aha, okej. Okay. Ja, det är bra. När jag börjar veta pepparkakor i Sverige. 1300, 1900, 1950, 1700. Ha! Huh. Men det här var också något. Ja, jag kommer ha fel på den här också. 1300, okej. Okay. Pepparkakan har sitt ursprung i den tyska staden Nürnberg där pepparkakans föregångare Lebkuchen bakades. Det var även populärt i England. Första gången som pepparkak fanns i Sverige är i samband med bröllopet mellan kung Magnus och Blanco de Mur. 1355. Årets julklapp har utsetts sedan 1988. Vilken produkt var först ut att utses? Jag för mig att läsa att det är bakmaskin. Årets julklapp delas ut till UI Research 1988 som ägs av svenskhandeln. Först året var det bakmaskin.
När jag sände Sri Lanka och hans vänner för första gången i Sverige. Okej. Sedan 1960 sändes Sveriges Television Sri Lanka och Sven önskar god jul. Sändningen börjar klockan 3 varje på julafton. Då visas bland annat Jultons verkstad, men det vet jag. Vad är det för djur som drar tomten släde? Vet du, det är ju slädhund såklart. Nej, men ren, det visste jag ju. Det är rena som drar. Ja. Vilken är Sveriges mest spelade jullåt? Det måste vara den här. Nähä! Tänd ett ljus av tredje Sveriges mest spelade. Okej, det hade jag fel också då. Vad kallas dessa bullar med smak av saffran? Saffransbullar eller lussekatter? Det är ju det, lussekatter kan vara utan saffran, men saffransbullar då? Nej, lussekatter. Ja, men det, jag räknar det som ett rätt i alla fall. Vad är det man ska ställa ut till tomten natten till julafton? En dörrmatta med hemnycklarna under. Ja, annars kommer han ju inte in. Gröt. För att de ser ju att tomten gillar gröt. Varför kallas julafton för dopparedagen? Då ska man doppa. Alla skulle hoppa i sjön och isbada. Ja. Bröd doppades i det varma skinnspadet och gryta på spisen. Alla Okej. Det är väl den då. Jag tänkte först på alla skulle ta sitt årliga bad. Vad heter julkalendern som spelas in på Julandets slott? Det är en av de bästa julkalendern som någonsin har funnits i det mysteriet på Greveholm. Vilken rätt är mest populär på svenska julbordet? Skinka, prinskorv, sill. Det måste vara julskinken. Det är klart. Vilket herrgård är jultomten baserad på? Sankt Nikolaus. Hur många askar med alla ditt säljs genom sitt varje år? Den här är ju svår. 4. Oh, vilken tur. Vilken dag kastar man ut julgranen? Ja, det beror ju på. Jag kastar ut den, dagen efter juldagen. Men 20 Knut. Julboken ligger med svensk tradition. Julboken ses av koppling till en fornordisk gud som åkte runt i en vagn som drog av två bockar. Vem är denna fornordiska gud? Orden? Nej, Thor. Jag tänkte fel. Jag tänkte på något annat. Hur säger man god jul på spanska? Det är väl Feliz Navidad om inte det är... Det är ju franska... Ja. 15 och 20. Inte illa. Det märks att du gillar julen och utifrån din kunskap är du minst sagt en julig person som är härlig att vara omkring under juletiden. Klart jag är. Och... Det var kul att göra ett quiz. Det var vissa några som var lite småfelar och var, men det var några som inte riktigt kunde heller. Men tack så mycket för att ni kollade på den här videon och glöm inte att prenumerera för mer härliga juliga grejer nu inför julafton, så ses vi i nästa video. Hej då!